Genom Jesus Kristus kallar Gud människor till gemenskap och drar oss in i sin mission. I den helige andes kraft utrustas och sänds den kristna församlingen att vara Kristi kropp och levandegöra evangeliet, det goda budskapet till världens ände och till tidens slut. Och i den uppgiften räknar Gud med alla som genom tro och dop låter sig förenas med Jesus Kristus. Gud kallar och utrustar också människor till särskilda tjänster med ledaransvar i församlingen. Därför ordinerar vi kvinnor och män till pastorer och diakoner. Och därmed så bekräftar vi också Guds kallelse till dem och deras särskilda gåvor. Och de bekräftar sin villighet att ta emot och gå in i detta uppdrag. Vi förenas nu i bön för dem om andens vägledning och kraft i deras uppgift. Gemensamt uttrycker vi också att vi tar emot dem som Kristi tjänare. Låt oss be tillsammans. Herre vår Gud, som ditt folk är vi samlade för att be för dem du kallat till tjänst och ta emot dem som gåvor till din församling. Kom helige ande och var oss nära. I dig blir evangeliet en kraft som upprättar och församlingen en återspegling av Guds liv och ledarskapet en tjänst som befriar. Kom du vind från Guds rike. I Jesu Kristi namn. Amen. Jesus säger: jag kallar er inte längre tjänare, ty en tjänare vet inte vad hans herre gör. Jag kallar er vänner, därför att jag har låtit er veta allt vad jag har hört av min fader. Ni som idag tar emot uppdraget att vara pastorer och att vara diakoner, ni har förberett er länge. Ni har på olika sätt nåtts av kallelsen. Ni har fört samtal med människor. Ni har studerat och ni har praktiserat. Jesus talar till sina lärjungar och Jesus talar om vänskap. Vi skulle kunna tala om kallelsen till vänskap. En vänskap som handlar om närhet, omsorg och delaktighet. Det grekiska ordet för vänner är samma språkstam som ordet älska. Det är Jesu kärlek till sina lärjungar som gör att han kallar dem sina vänner. Alla lärjungar är Jesu vänner. Inte bara pastorer och diakoner. Men ni har ett särskilt uppdrag att i ord och i handling visa på denna kärlek och visa på Kristus, han som vill vara vän med alla. Man skulle kunna tro att Gud som är större än allt inte skulle vara beroende av människor. Men så är det inte. Gud skulle väl kunna klara av det här med skapelsen och världen och samhället och kyrkan, kan vi tycka. Men det fungerar inte på det sättet. Gud behöver människor. Evangeliet behöver människor för att landa i konkreta situationer. När du döptes var det en människa som höll i dig.
När du kom till tro var andra människor delaktiga. När ni nu ordineras till pastorer och till diakoner, är det människor som lägger sina händer på er. Ni ska minnas den här dagen. Ni kommer att minnas den här dagen. Ni behöver minnas den här dagen. Inte minst i de stunder då förväntningarna blir allt för många och allt för stora. Då ska ni tänka på det här tillfället och det var många människor som bad för er. Tänka på att ni är omslutna av kärlek, förbön och vänskap. Tänka på att Jesus kallar er sina vänner. Och ni är kallade till vänskap. Amen. När Jesus såg människorna fylldes han av medlidande med dem. För de var illa medfarna och hjälplösa, som får utan herde. Och han sa till sina lärjungar: skörden är stor, men arbetarna få. Be därför skördens herre att han sänder ut arbetare till sin skörd. Jesus sa: åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn och lär dem att hålla alla de bud jag har gett er. Och jag är med er alla dagar till tidens slut. Så gjorde han några till apostlar, andra till profeter, till förkunnare eller till herdar och lärare. De skall göra det heliga mera fullkomliga och därigenom utföra sin tjänst och bygga upp Kristi kropp, tills vi alla kommer fram till enheten i tron och i kunskapen om Guds son, blir fullvuxna och når en mognad som svarar mot Kristi fullhet. Metodistkyrkan ska idag presentera Joakim Vanzelius till diakonstjänst, dock inte ordination. Ska idag ordinera Lilian Edman till tjänsten som diakon och Marcus Olsson till tjänsten som äldste i metodistkyrkan och i gemensam framtid. En diakon är kallad att gestalta Jesu Kristi tjänaruppdrag, att förtydliga församlingens liv och uppdrag i världen, att engagera människor i ett kristet lärjungaskap, att förkunna Guds ord. En diakon är kallad att leda gudstjänster, att assistera de äldste vid dop och nattvardsfirande, att uppmuntra församlingen till vittnesbörd och tjänst och att tjäna alla människor, särskilt de fattiga, sjuka och betryckta. En diakon är kallad att tolka världens lidande och förhoppningar, att leda Guds folk att arbeta för rättvisa, frihet och försoning, om det så skulle leda till eget lidande och personligt offer. Detta är en diakons uppgifter. Tror du att Gud har kallat dig till ett liv och arbete som diakon? Vill du för kyrkans liv och uppdrags skull ingå i diakonernas gemenskap
vill du genom Kristus överlåta dig till diakonernas gemenskap så att ni kan stödja och uppbygga varandra i bön, studier, andakt och tjänst. En äldste i kyrkan är kallad att dela Kristi tjänst och kyrkans uppdrag. Att predika och undervisa i Guds ord. Att troget förvalta dopets och nattvardens sakrament. Att leda Guds folk i andakt och tillbedjan. Att leda människor till tro på Jesus Kristus. Att utöva pastoralt ledarskap. Att leda församlingsarbetet. Utöva själavård och tillkännage syndernas förlåtelse. Att leda Guds folk i missionsuppdraget. Att arbeta för rättvisa, fred och frihet för alla. Och att ta aktiv del i kyrkans ledning och stå till tjänst i och för världen. Detta är en äldstes uppgifter. Tror du att Gud har kallat dig till ett liv och tjänst som äldste? Vill du för kyrkans liv och uppdrags skull ingå i de äldstes gemenskap? Vill du genom Kristus överlåta dig själv till de äldstes gemenskap så att ni kan stödja och uppbygga varandra i bön, studier, andakt och tjänst? Ja, med Guds hjälp och välkomna bröder och systrar i de äldstes gemenskap. Svenska baptistsamfundet och gemensam framtid har idag glädjen att få ordinera dig, Tobias Ålöv, till pastor. Inför Gud som kallar oss till sin mission och inför denna församling så vill jag fråga dig, Tobias. Tror du på Jesus Kristus som korsfästes, dog och uppstod till försoning och liv för hela världen? Vill du bejaka Guds kallelse till dig, ta emot uppdraget som pastor och förverkliga din kallelse med Kristus som förebild? Vill du med andens hjälp predika ordet, döpa och dela nattvardens gåvor, utöva själavård och leda församlingen i gudstjänst och mission? Lovar du att inte för någon röja vad som anförtrotts dig under bikt eller enskild själavård? Vill du i din tjänst förtroendefullt samarbeta med Svenska baptistsamfundet och gemensam framtid och medverka till den kristna kyrkans enhet? Gud vill genom sin helige ande hjälpa dig
att utföra din tjänst i enlighet med de löften som du nu här har avgett. Efter beslut i Missionskyrkans kyrkokonferens ska följande ordineras till pastorer i Missionskyrkan och gemensam framtid. Anna-Karin Abrahamsson, Gabriel Blad, Ida-Maria Brängesjö, Karin Ingridsdotter, Lennart Johansson, Mattias Lyckelid, Carolina Rönn, Thomas Sandin, Maria Öst. Efter beslut i kyrkokonferensen ska följande ordineras till diakoner i Missionskyrkan och gemensam framtid. Annika Andreasson, Eva Bergström, Ulrika Kleve Andersson, Ragnhild Engberg, Helena Fransson, Anna Johansson, Marianne Johansson, Irene Langvik, Eva Kunda Neidek, Charlotte Röjerås Salé, Maria Schönning och Anna Wellmar. Er alla, frågar jag, vill ni här bekräfta er tro på Jesus Kristus som korsfäst, död och uppstånden? Vill ni ta emot uppdraget att vara pastor respektive diakon och utöva denna tjänst så att Gud blir ärad, Kristi kyrka uppbyggd och Guds vilja förverkligad i världen? Er som ordineras till pastorer, frågar jag, vill ni som Guds ord tjänare i församling och samhälle samla och bygga upp Kristi kropp, genom Guds nåd predika ordet och undervisa, förvalta sakramenten, utöva själavård samt leda församlingens liv i gudstjänst och mission? Lovar ni att inte för någon röja vad som anförtros er under bikt eller i enskild själavård? Er som ordineras till diakoner, frågar jag, vill ni som Kristi tjänare i församling och samhälle förmedla Guds ord, ge gemenskap och omsorg som uttryck för församlingens kallelse i världen, hjälpa dem som behöver samt stå på de förtryckta sida i samhället? Vill ni iaktta er tystnadsplikt om sånt som anförtros i själavårdande samtal eller det som rör människors personliga förhållanden? Gud vill hjälpa er alla att hålla alla dessa löften.
Genom bön och handpåläggning vill vi nu ordinera er till tjänst som pastorer och diakoner. Gud, vår skapare, du har gjort oss till människor med förtroende och ansvar. Du har skapat oss med olika personligheter för att vi tillsammans ska ära ditt namn och förverkliga din vilja i våra liv, bland våra medmänniskor och i hela din skapelse. Vi ber, hjälp oss att upptäcka och utveckla de gåvor du har lagt i våra händer. Jesus Kristus, vår försonare, du inbjuder människor att följa dig för att vara din kyrka i världen. Tydlig och synlig och handlande. Vi tackar dig för det uppdrag vi har fått tillsammans som Guds folk. Du kallar kvinnor och män bland oss till evangeliets tjänare för att uttrycka allas uppdrag av tjänst och vittnesbörd. För att människor ska komma till tro, kyrkan förnyas och skapelsen återupprättas. Vi ber, hjälp dem att förkunna ditt ord och tjäna medmänniskorna. Helige Ande, vår livgivare, kom över dem som idag ordineras med din kraft och dina gåvor, så att vi tillsammans med din församling kan bära ut glädjebudet i kärlek, ödmjukhet, frimodighet och tålamod. Vi ber, ge dem trohet, klokhet, uthållighet och i omsorg om ditt folk. Hjälp oss att ta emot dem som dina tjänare bland oss och bära dem i förtroende och förbön. Din är all ära och härlighet, Fader, Son och Heligande, från evighet till evighet. Amen. Låt oss tillsammans be den bön som Jesus har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden såsom i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och ära i evighet. Amen. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns, Sonens och den heliga Andes namn. Amen. För tjänst i framtid får vi nu ta emot Martin Lindé som ordinerats i Evangeliska Frikyrkan och Viktor Luka som ordinerats i Koptisk Evangeliska Kyrkan, Egypten. Inför Gud och denna församling frågar jag er som tas emot för tjänst. Vill ni följa ordningarna i gemensam framtid och arbeta för Kristi kyrkas synliga enhet? Gud, vi tackar dig för Martin och Viktor.
att du har kallat dem till tjänst i Kristi kyrka. Tack för dina välsignelser som följt dem i tidigare tjänster. Nu ber vi att du genom din heliga ande ska styrka och vägleda dem i tjänst i vår kyrka. Ge oss alla del av din gemenskap som Fader, Son och Ande, och led oss till en allt djupare enhet i din kyrka. Amen. Er och din ande vända er mot församlingen. Gemensam framtid på apostoliskt vis genom bön och handpåläckning i Gud den treeniges namn har dessa kvinnor och män ordinerats till pastorer och diakoner samt tagits emot för tjänst. Nu ber vi er ta emot dem som Kristi sändebud. Hafiz Abu Snin Wisidi.